jag har letat det i så många år efter liksom, en sån vetenskaplig förklaring till varför det är så. Jag utgick ifrån att allt är kört och jag kommer att få uppfostra min son i någon sorts The Road-dystopi. Det är någon sån här nästan David Attenborough-approach på det. Vi är Spelskaparna. Välkommen till Spelskaparna, podcasten om personerna bakom spelen. Idag är det fredag och det är sista dagen på Global Climate Strike som har varit en vecka av strejkande mot klimatförändringar runt om i världen. Och då tycker jag det passar bra att släppa det här avsnittet av Spelskaparna just idag, för det är med Hugo Bille som är spelutvecklare och även klimataktivist. Hugo har jobbat på spel såsom Fe, men har också skrivit mycket om vilken relation spel och spelutveckling har till klimatfrågan. Vi kommer prata mycket om det i dagens avsnitt, men även om hur spel kan användas för att förmedla andra sorters budskap. Intervjun med Hugo inspelade i våras, men idag kommer ni hitta Hugo ute på gatan i Göteborg strejkandes mot klimatförändringarna. Men nu tycker jag vi tar och kör igång dagens avsnitt. Jag började väl som speldesigner egentligen vid högskolan i Skövde. Jag pluggade speldesignprogrammet där efter att ha hållit på med teater i ett par år och känt att jag vill skapa upplevelser för folk. Men spel ligger mig så mycket närmare om hjärtat än vad teatern någonsin gjorde, för att jag har spelat i alla år. Liksom. Så jag kände att det är där jag vill vara. Så jag sökte mig till den utbildningen redan från början egentligen, tror jag, med ambitionen att ta det här mediet vidare, eller att de menar det växer upp på något vis. Så ska jag se så att det inte blir alldeles för långrandigt det här, men jag pluggade där i 3 år i alla fall. Startade en indie-studio under den tiden som heter The Working Parts tillsammans med studiekamrater, som till slut gav ut 2 spel på Steam, They Breathe the Residue. Sen så flyttade jag tillbaka till Göteborg, jobbade på Soink. Fick jag jobb 2012 måste det väl ha varit, så jag var med när det var ett ganska litet företag. Först som programmerare egentligen på något vis, för att jag var inte så himla bra på det då. Men jag lyckades lura dem att jag var det. Och blev ganska snabbt ansvarig som producent istället. För Sticker to the Man och senare för Zombie Vikings. Och Fe då, som jag också var regissör för. Framförallt under den första halvan av utvecklingen, sen var det lite fler regissörer när det skulle ros i land. Så att min stora professionella liksom erfarenhet som spelutvecklare kommer från Soink egentligen. Och jag måste bara fråga där, producent kan betyda så himla många olika saker beroende på vad man är. Vad innebar det på Soink då? Alltså, se till att processen fungerar. Alltså, i en producentroll, nu är det ett litet företag och man gör ju flera saker ändå. Jag designade en del och programmerade en del, men i just producentrollen så handlar det ju allting om att se till att spelet blir klart i tid egentligen. Och att alla har det de behöver för att kunna göra sitt jobb på bästa sätt. Och att ta hand om processen snarare än om produkten kanske. Men Fe, där var du närmare själva designen och men precis. Spelet. Så de spelen som jag har varit mer konstnärligt liksom involverade i är väl då Fe och They Breathe the Residue som jag gjorde på The Working Parts-tiden. Och sen nu det sista året då, sen Fe kom ut i februari 2018, så har jag slutat där och börjat jobba för mig själv egentligen då. Vilket har varit en dröm i många år. Så att jag samlade ihop en massa sparpengar och nu lever jag på dem och gör mina egna spel och försöker våga göra lite mer radikala och konstiga grejer. Var i alla fall tanken, men sen kom ju miljöaspekten in i det där efter sommaren. Det kommer vi väl in på mer. Absolut. Så nu är jag någon sorts indieutvecklare / speljournalist / aktivist. Lite svårt att sätta en stämpel på det. Jättesvårt. Särskilt just nu. Det är väldigt fluxigt. Men förhoppningsvis så kommer stämpeln. Inom nästa år har jag nog en stämpel igen. Ja, just det. Men just vad gäller det här med budskap då.
Är det någonting som, om vi tittar på de här spelen då, Residue, They Breathe och Fe, är det någonting som du har haft med dig under produktionen? Ja, väldigt mycket. Kanske för mycket. Jag tror att jag kommer väldigt mycket från det hållet i och med att jag började lite med mitt skapande i teatersvängen. Och för den delen alltid har varit väldigt så här, ängslig, tror jag, inför är det jag gör verkligen viktigt? Behöver det verkligen göras konst? Liksom? Och det kan tänkas vara en dum fråga, och det är det på många sätt. Men jag har brottats mycket med den redan från början. Och just i teatervärlden och i liksom berättandevärlden eller filmberättande och screenwriting och sånt där, så finns det ju väldigt mycket, det pratas ju väldigt mycket om budskap. Om sens moraler och om vad är liksom tematiken och kärnan i den här berättelsen. Inte bara som liksom ett politiskt redskap eller för att man tror att man ska förändra världen med sitt verk, utan för att det är kul. Eller för att det liksom är, budskap är ofta kärnan i det som gör en berättelse stark. Liksom. Så det jobbade jag ju väldigt mycket med, framförallt i Residue som i princip bara var en interaktiv teaterpjäs. Det var väldigt så här, en uncharted approach till berättande, att vi har det här manuset och spelarens roll är bara att exekvera det. Liksom. Skulle du kunna berätta lite om vad Residue handlar om? Ja, det kan jag göra. Det är inte ett spel som jag är stolt över längre, eller det var jag kanske aldrig. Det är ett spel som handlar, kan man säga, om Aralsjön, om du känner till den. Aralsjön? Ja, det var en av världens största sjöar fram till 60-talet. Den ligger i Uzbekistan och gränsar till Kazakstan, gamla Sovjetunionen. Som torkade ut från 60-talet till 80-talet. Och är numera en öken med båtar i. Väldigt ikonisk visuell. Sådär. Men också en av en av historiens stora miljökatastrofer. Och kanske den första gången som mänskligheten insåg att det som mänskligheten gör påverkar miljön. För att det stora skälet till att Aralsjön torkade ut handlade om att Sovjetunionen använde sig av de floderna som ledde till den sjön för att odla bomull i öknen istället. Så under lång tid så dog ju hela den världen, delen av världen ut i princip. Ja, just det går inte att bo kvar där idag, mer eller mindre. Lite intressant bara att då var det en ofta så beskyller man ju liksom med viss rätt då kapitalismen för miljöförstöringen, men här var det då ett kommuniststyre som det fanns ju ingen liksom ingen ekologisk medvetenhet i någon ideologi på den tiden. Nej, precis. Med avstamp i det så ville vi göra en berättelse om att rädda världen, och på den tiden så tror jag det handlade mer om så här kostnaden för att rädda världen, eller var det här valet mellan att göra något viktigt för den stora världen och att ha ett lyckligt liv, eller att liksom, vad händer när de två ställs mot varandra, handlade Residue väldigt mycket om. Människor som tvingades välja mellan att göra stordåd och att finnas där för sin familj till exempel. Och då var jag ju väldigt inläst och innördad på alltså Hollywoodsk budskapstänk egentligen. Robert McKee, en sån här story-guru som alla Pixar-writers och sånt där måste tillbe för att få göra sitt jobb. Han är väldigt bra på många sätt och vis. Men utan att gå allt för mycket in på detaljerna kring det kanske så var det en väldigt central del av utvecklingen av det spelet att allting skulle knytas till det här budskapet och handla om det på olika sätt. Så att hela berättelsen på något sätt blir ett sätt att argumentera för... Hade det varit en film så hade det varit ett sätt att argumentera för att det är, ja, att det är viktigt att finnas där för sin familj även om världen behöver en typ. Men jag tror att eftersom det här blev ett spel med ett splittat slut så blev det i princip snarare att spelaren fick välja sitt budskap lite grann. Vilket tror du på egentligen? Är världen viktigast eller är familjen viktigast? Liksom? Kan vara lite av en cop-out. Vi behövde som utvecklare aldrig riktigt liksom vara explicita med vad vi kommer fram till i frågan. Liksom. Men å andra sidan så tror jag inte att det är det som är det viktigaste. Att vi använder ju berättelser och konst och spel för att
för att få utforska de här frågorna och vad vi tycker om dem själva och sånt där. Och jag är inte så himla intresserad av liksom vem som vinner den här konflikten mellan två världen. Det viktigaste är att vi får se konflikten och se man får här... tänka på, eller man tar det till sig liksom, den här frågeställningen. Och... Ja. Alltså, för det är en... Akademiskt det här. Ja, men styrkan med en interaktiv upplevelse kontra alltså en totalt linjär som teater eller film, det är ju just att man kan påverka. Ja. Och så sätt så var väl det ändå rimligt, tänker jag, att göra på det sättet. Men sen dess så har jag blivit mycket mer intresserad av hur man får det här interaktivt på riktigt eller hur man liksom involverar spelaren på ett djupare sätt än att bara... För det här var ju en linjär berättelse som är precis likadan för alla och sen så ett litet val på slutet liksom. Mm. Så det hade nästan kunnat vara en teaterpjäs då? Ja, jo, men absolut. På den tiden så fanns det väl mer av ett cinematiskt ideal i spelbranschen som lite är på väg att dö ut. Som Uncharted 2 kanske framförallt var höjden av. Att det finaste man kan göra är att liksom få traditionellt filmberättande att funka fastän det är interaktivt. Just det. Att även om spelaren kan styra så får inte spelaren lyckas sabba den här fina berättelsen som vi har tänkt ut. Liksom. Och nu, på senare tid med Fe kanske framförallt och de spelarna som jag håller på att experimentera med nu och de spelen som jag är intresserad av att spela själv kanske, så handlar det mer om att ta den här idén om att det finns ett tema och det ska utforskas på något sätt, men det får gärna vara spelaren som utforskar det genom sina handlingar. Om vi kommer in på Fe så handlar det väldigt mycket om hur vi förhåller oss till naturen. Där vi i för sig hade en tanke om hur spelaren skulle förhålla sig till naturen. Vi ville att det skulle handla om att agera i samklang med naturen. Och bli vän med olika djur och växter och se naturens behov. Och vad är det man spelar i Fe? Fe spelar man ett litet väsen, ett litet rävliknande varelse. Det gjorde en poäng av att man inte riktigt vet vem man är eller någonting när man börjar, utan man bara kastas in i den här världen och förväntas utforska på egen hand och hitta även de här mest grundläggande svaren om vad handlar spelet om egentligen. Så det var tänkt att vara, och det blev till stor del också, ett spel om att gradvis bli en medborgare i den här skogsvärlden. Att man kommer dit som en total främling och förstår inte hur någonting funkar. Men att man under spelets gång lär känna både världen rent geografiskt. Det är liksom ett Metroidvania i någon mån. Så att det handlar mycket om att lära känna kartan. Men också om att lära känna ekosystemen och lära sig att liksom agera i samklang med dem. För att komma vidare. Det var visionen. Sen så blev det lite mer streamlinat än så när det väl behövde göras. Ja, vad behövde göras? Ja, det är svårt att göra spel. men vad tufft. Det handlar om att det ska vara tillräckligt roligt och sådär. Ja, men precis. Och gå och göra överhuvudtaget. Och sen så, just i fallet Fe så fanns det många olika liksom, kreativa ingångar också. I slutändan så var jag ju inte ensam regissör på det, så jag kunde inte bara diktera och säga att nu ska vi göra det här radikala, knasiga naturspelet. Utan det kom in ganska många element av mer traditionellt berättande också. Vilket jag tycker det blir ganska bra i slutändan. Absolut. Jag vet inte om du har spelat det förresten. Jo, absolut. Sen fanns det ju alltid den här... Och det var viktigt från början att parallellt med att spelaren då i sin egen takt lär sig det här ekologiska tankesättet på något vis, så skulle det finnas en kontrast till det i de som vi kallade Silent Ones, med skurkarna i spelet, som inte alls har den approachen till naturen, utan det de gör är att bara gå in och ta det de behöver och inte tänka på konsekvenserna av det. Och framförallt i slutet av, jag ska inte spoila för mycket, men så ställs de approacherna mot varandra. Vi försöker genom det säga någonting om vilken som faktiskt funkar bäst för att uppnå ens mål. Liksom. Men pratade ni även om, alltså det här, du säger nu att ni siktade mot att man skulle agera i samklang med det ekosystemet som man befann sig i. Det var också någonting som ni liksom
pratade mycket om i teamet och så när ni är på Ja, särskilt i början. Jag upplever nog i efterhand att mitt stora misstag med Feva att jag inte pratade om det tillräckligt mycket. Och det bidrog nog till att en del av de idealen föll bort med tiden. Men grunden man ändå satt på något vis. Jag tror att grunden sitter där fortfarande. Det blev inte lika mycket ekosystem kanske. Nej. Inte lika komplexa saker att förstå sig på i det spelet som det kanske var tänkt från början. Men du har fortfarande den här resan från att du kommer dit och inte förstår världen överhuvudtaget till att du känner dig hemma i den. Dels för att du har förstått alla reglerna, men också för att det är liksom lite en inbyggd del av hela Metroidvania-genren. Att du börjar i den här isoleringen och att allting är lite läskigt och du vet inte hur stor världen är och sånt där. Till att när du har klarat ett Metroidvania så har du antagligen, kan du alla genvägarna och du är hemma på platsen på ett helt annat sätt. Absolut. Så du har försökt föra ihop de två språken på något sätt till att säga samma sak. Men jag tänkte på det med återigen budskap då. Vilka liksom vanliga budskap tycker du att du har sett i andra spel liksom, som man försöker få igenom? Alltså det beror ju på, för det finns ju på så himla många olika nivåer. När man pratar om budskap så blir det lätt att man hamnar i så här sens moraler och vad man vill trycka igenom någon sorts politiskt budskap och sånt där. Det kan ju vara hedervärt liksom. Men jag tror också att vare sig man vill eller inte så uttrycker man saker. Och som exempel, nu går jag tillbaka till Robert McKee här, men nästan alla våra liksom deckarhistorier uttrycker ju i slutändan att rättvisan segrar för att detektiverna är så smarta. Eller att det är så de alltid slutar. Och nu på, jag vet inte, i modern tid så kanske det finns lite mer så här halvlyckliga slut på deckarhistorier. Traditionellt så handlar det om att ja, men vi fångar skurken för att vi listade ut det här liksom. Jag tycker det är ett ganska tydligt sätt att se på budskap. Vad är det som faktiskt händer i slutet? Vilken förändring är det som åstadkoms i den här filmen? Spelet eller vad det kan vara. Liksom. Och vad det berodde på? Orsak och konsekvens. För ofta kan man se när man väl har identifierat det att det orsak-konsekvens-sambandet återkommer genom hela berättelsen. Seven är ett av mina favoritexempel. Där nästan varje scen handlar om, är det värt att tro på mänskligheten eller inte? Filmen då alltså? Ja, filmen Seven, ja. Precis. För du har en detektiv som tycker att fan, allt är skit. Morgan Freemans karaktär som precis ska pensioneras och trött och cynisk. Ungefär varannan scen i Seven är till för att bevisa att allting är trött, allting är, människan är bara dålig liksom. Sen har du Brad Pitts karaktär Mills som fortfarande har någon sorts tro och som snart ska ha barn, ska det visa sig. Diskussioner om, men är det värt att ha, eller är det verkligen rätt att föda ett barn till den här världen och sånt. Ja, just det. Sen visar det sig att, nu spoilar jag Seven, sen visar det sig att mördarens motiv är ju att visa att mänskligheten är förstörd, att vi är så onda och de är sju dödssynderna och allting liksom. Ja, det är väldigt mörkt slut på den. Ja, men det också. Och det går väl nästan lite överdrift att sista repliken i Somerset som säger att världen inte är en vacker plats, men den är värd att kämpa för ändå. Typ. Det är väl ett ganska tydligt budskap. Men det är inte nödvändigtvis ett liksom politiskt budskap eller en sens moral på det sättet heller. Utan det är någonting som finns inbakat i nästan alla berättelser. Och det finns någon sorts konsensus inom berättande världen att ju mer du kan knyta en berättelse kring ett enda budskap eller en enda liksom värdekonflikt på det sättet,
desto mer är den liksom värd att tänka på och värd att prata om. Och jag har letat i så många år efter liksom någon så här vetenskaplig förklaring till varför det är så. Varför var det här? Jag hängde inte med det exakt. Alltså varför det är så att berättelser blir starkare och mer intressanta av att ha ett enda tydligt budskap. Snarare än att du vet, vi berättar om en massa olika saker. För jag kan samtidigt tycka att så här, Hideo Kojima brukar vara rätt spretig. Och Metal Gear Solid som handlar en om kärnkraft och en om så här, kan vi verkligen bryta mot vår innersta natur. Och en om krig och vad är fiender egentligen. Och så där. Men om någonting är renodlat så är det väl lättare att, vad ska man säga, streamlina det eller få en... Det blir tydligare kanske. Ja. Alltså. Jo, på sätt och vis förklarar det där sig själv. Jag vet inte varför jag fortfarande letar efter någon sorts akademisk förklaring till varför det funkar så. Och jag tycker att Kojimas, alltså, särskilt i Metal Gear Solid 1, att hans budskapstänk fungerar väldigt bra också. För att han har mer tid på sig också. Snackar vi PlayStation eller snackar vi NES? Jag tänkte framförallt på Metal Gear Solid. Alltså till PlayStation. Det är den som är PlayStation. Ja. Den heter, vad heter den? Metal Gear bara innan dess. Ja, just det. Men om han spretar med lite olika budskap så är han i alla fall de i alla fall bara tre som jag ser det. Eller att han tre budskap. Ja, och på 10 timmars spel eller liksom, det funkar ändå liksom. Böcker kan också kosta på sig och spreta lite mer liksom. Det är ju nu är det verkligen sidospår här, men eller knyter han lite grann kanske att jag vet att för kanske 5-6 år sedan någonting, när det blev väldigt stort med tv-serier, att tv-serier fick mer större budgetar och sådär. Så var jag med på det här tåget som var, fasen var en tv-serie är helt överlägsen filmen. Eftersom att man kan gå mycket djupare på en karaktär, man har mycket mer tid på sig att berätta. Men nu har det varit ganska många år av det. Så för kanske sedan ett år tillbaka så började jag titta mer på film igen från att ha tittat väldigt mycket på tv-serier. Och det var så här, åh herregud, vad man kan göra, vilken historia man kan berätta på 1,5 timme, 2 timmar. Alltså att jag har börjat uppskatta, för det finns verkligen för- och nackdelar kan man säga, att i den här mer intensiva upplevelsen som är en film så kan de just en idé till exempel, eller en typ av historia kan man verkligen ro hem liksom. Ja, det blir mer renodlat liksom. Ja, precis. TV-serier har ju det här problemet att de utvecklas över så lång tid också, så att du kanske tror att du är på väg mot ett slut, men sen visar det sig att det blir nog inte riktigt som du har tänkt liksom. Ja, det är faktiskt nästan mer, vad ska man säga, det är svårt att avsluta en TV-serie. Ja, exakt. Och det finns ju någon typ av nästan så här politik inblandad i en TV-serie. Ja. Att en film är ju, det är ju jättesvårt att få en film att bli gjord med att få den finansierad och så. Men när den väl är gjord så är den ju gjord och då är det liksom, allt det där är avhandlat. Medan i en tv-serie så, där har man ingen aning om liksom, får Warner Bros. En ny chef. Nej. Och då så liksom, ja. Nej. Men... Det blir sådär. Alltså mycket av, ska vi prata om budskap så blir det mycket film och tv-serier. För där har man pratat om det så mycket längre. Litteratur och teater kanske framförallt. Där kan jag gå tillbaka till Aristoteles om vi vill. Ja, just det. Men jag tycker när det kommer till just budskap i spel så det finns ju liksom... Dels kan man ju trycka in det i en helt linjär historia då, som säger Uncharted då exempelvis. Och då blir det ju väldigt likt så som det ser ut i film till exempel. Ja. Sen finns det ju, jag tyckte väldigt mycket om Soma, har du kört det? Ja. Där är det ju, det är ju också linjärt, men där har de kämpat väldigt hårt för att eftersom det är interaktivt så du ska hela tiden få göra de här, vad ska man säga, bärande eller du ska interagera för att tvingas göra de här sakerna som får dig att inse i det här fallet så handlar det om liksom, vad är en människa och vad går gränsen mellan människa, maskin och medveten. Det är jättespännande science fiction. Jag tänker mycket på Soma i mitt tänkande sen jag spelade det, tror jag. Eller, just vad går gränsen mellan människa och maskin och vad är värdet i ett simulerat medvetande och så, det är asluriga grejer och det är idéer som, alltså
mycket av de idéerna som så man presenterar hade man väl kunnat göra ungefär lika väl i andra medier, tror jag. Men det gör, som du säger, de använder interaktiviteten för att trycka på många av de här poängerna. Mm. Väldigt, väldigt. Och det är också en ganska långsam... Det finns med hela tiden, men det är inte... Ja, det är liksom... Nej, det är ganska stilfullt gjort. Mm. Men sen finns det ju en annan nivå som jag vet... jag läste ju... du skrev en artikel i sista numret av Level. Ja. Och där pratar du om att själva spelmekaniken i sig kan liksom förmedla budskap. Precis. På olika sätt. Har du något exempel på ett spel som genom sin mekanik förmedlar ett budskap? Det ursprungliga exemplet är väl Monopol. Alltså brädspelet Monopol, som utvecklades från början som en politisk kommentar. Jag minns inte exakt nu, men det handlade om avregleringar av bostadsmarknaden i USA på tidigt 1900-tal en gång. Där Monopol visar, och fortfarande visar med all önskvärd tydlighet, att en oreglerad bostadsmarknad leder till att den som har mycket får mer. Så fort du får en ledning i Monopol så är spelet mer eller mindre över. Det är så mycket liksom positiva feedbackloopar i det som gör att... Finns ju en ledtråd även i själva namnet där. Ja. precis. Så det är väl kanske ursprunget för det som man lite snajsigt kan kalla för procedurell retorik. Procedurell retorik? Ja, istället för att... av en talad retorik, eller att vi försöker övertyga med hjälp av våra ord, så övertygar vi med hjälp av ett system, eller att man får leka med systemet, och spelreglerna i sig säger någonting om de relaterar på något sätt till världen omkring oss. Men Monopol är ju lite intressant där ändå, för att som du säger, det skapades som en politisk kommentar. Ja. Men det har ju blivit något väldigt annat. Helt annat. Det verkar bli så. Kanske ännu tydligare exempel är Cow Clicker, om du känner till det. Det är en ganska tidig sån här Farmville-parodi. Utvecklat av Ian Bogost, som myntade begreppet procedural rhetoric. Herregud. Vem sa du? Ian Bogost, amerikansk spelforskare. Som är Farmville avskalat till sin mest banala essens. Man har olika kor som man ska klicka på. Så har man gjort det, så står det: nu får du inte klicka på den här på ett par timmar, fast du kan få betala för att få klicka på den igen. Och så liksom. Bara som ett sätt att klä av Farmville för vad det verkligen var. Liksom. Och det blev jättepopulärt. och han tjänade hur mycket pengar som helst, vad jag förstod på det här. Så det där är ju läskigt liksom. Hur gör man en satir över någonting utan att samtidigt liksom bli det man gör en satir över? Det är en knivig fråga. Så det jag skrev om i den här artikeln då. För man kan ju dra det där längre. Jag upplever till exempel, för mig har, och det skrev jag lite om också, för mig har roguelike-genren varit väldigt befriande. Sen Spelunky kom kanske framförallt. Med det här att alla banor är slumpgenererade och du kan inte lägga någonting på minnet riktigt. För där upplever jag att det har funnits ett budskap som på något sätt har legat latent i nästan alla single player-spel fram till dess, att om du misslyckas så är det bara att försöka igen. Och det är, om man försöker relatera det till verkliga livet, så kan det väl vara så ibland. Men det finns också så många situationer som aldrig dyker upp igen, där du faktiskt bara får en chans. Liksom. Och där känner jag att roguelikes lyckas vara lite ärligare på något sätt. Eller att jag slås av Spelunky som att det är en lite mer ärlig avbildning av livet. Att men nu misslyckades jag med det här och jag kommer aldrig att få chansen att lyckas med det. Men jag kan ändå försöka dra någon form av lärdom. Jag måste ändå försöka dra någon form av lärdom. Och det som påverkar hur jag spelar nästa gång. Ja, just det. Men det är inte det Dark Souls att ja, men då vet jag att en fiende var runt i hörnet. Då är det bara
attackera nästa gång innan han attackerar mig. Det är bara ett exempel på att det är inte budskapet i Spelunky. Och det är definitivt inte budskapet i alla de här tusentals spelen som uttryckte det andra innan. Mm. Men det finns ändå där. Och jag tror att det påverkar vårt tänkande, det påverkar mitt tänkande i alla fall. Kanske på ett bra sätt. Jag tror det har gjort mig lite orädd. Eller att liksom man är, som gamer är man kanske inte rädd för misslyckande på samma sätt som man hade varit annars. Sen finns det ju en massa andra faktorer som påverkar sånt här. Så att man får inte komma in och tro att spel eller berättelser på något sätt kan komma in och diktera hur människor lever sina liv. Men det är en influens. I spel så får man oftast, det finns en ny chans liksom. Uh-huh. Och man får börja om och sådär. Det är ju inte riktigt så med livet på den här planeten. Nej, just det. Snygg jävla bra. Ja. Vad har du för tankar kring, eller om jag säger så här, har du någon klimatångest? Just ångesten har väl lagt sig, tror jag. Klimatångest förändrade nog mitt liv höstas. Jag hade nyligen fått barn. Sånt spelar in. Men så hade vi haft den här sommaren som var ganska läskig på många sätt och vis. Eller? Ja. Även om jag alltid har varit ganska påläst om hur vi påverkar klimatet så fick vi liksom ett exempel i somras på hur det känns när klimatet slår emot oss även i Sverige. Och vi får bränder och vi får torkar och grejer. Så att det kom mycket närmare. Och så kom ju den här IPCC-rapporten då i oktober som förklarar att vi kan fortfarande klara oss under 1,5 grad, men det är lite svårt. Och den var dessutom lite extra tydlig med att det är faktiskt viktigt att vi gör det. För att om vi får mer än 1,5 grads global uppvärmning nu så riskerar vi att springa in i de här feedbacklooparna och tipping points som det heter, som gör att uppvärmningen blir självförverkligande så att säga. Eller även om vi slutar släppa ut växthusgaser så kommer värmen i sig att släppa ut växthusgaser ur permafrosten i Ryssland och sånt där. Det är ju deadlinen som vi till varje pris måste undvika. Liksom. Sen så ska man ju inte tro att det är liksom någon hård gräns heller. Att liksom så fort vi kommer över någon sorts tröskelvärde så är allting kört. För så snabba tror vi inte att feedbackloparna är. Men det finns ingen anledning att inte göra så mycket som möjligt nu när vi har chansen. Liksom. För att det kommer bara bli trögare att stoppa den globala uppvärmningen. Och vi ser redan nu att det håller på att sabba världen för oss. Det som jag är mest rädd för är matförsörjning. Att det kommer vara svårare och svårare att odla saker. Odling har ju liksom uppstått i det klimatet vi lever i nu. Det är ingen som någonsin har försökt att odla saker i ett klimat som är 1 grad varmare än det vi har idag. Eller 1,5 grad varmare än det vi har idag. Vi ser ju att torkor och sånt där slår mot vår kapacitet att föda befolkningen. Det riskerar att slå omkull hela samhället inom vår livstid. Liksom. Så där kommer min oro väldigt mycket. Eller vid den här tiden då i oktober när IPCC-rapporten kom ut så var ju jag egenföretagare. Och kände att mitt mål i livet just nu är att bara leva ut min egen konst typ, och självförverkliga mig själv. Men där någonstans så rann bägaren över för mig och jag kände att nej, de här åren som jag fortfarande har på mig att göra vad jag vill med för att jag har tillräcklig ekonomi för att göra det. De behöver jag nog åtminstone i någon mån ägna åt och bidra till att lösa den här krisen. Liksom. För det är nu det händer. De här kommande åren det måste vända och det är under de kommande 10 åren som vi måste ha halverat våra utsläpp för att greja 1,5-gradersmålet. Liksom. Och hur tänkte du då att du skulle kunna bidra då? Ja, det ägnade jag nästan hela hösten åt att försöka lista ut. Jag gör sånt här, jag försöker lista ut saker. Jag kommer aldrig fram till några konkreta svar. Men
Jag läste på väldigt mycket. Alltså väldigt mycket av min tid i höstas handlade om att bara förstå klimathotet. Jag utgick ifrån att allt är kört och jag kommer att få uppfostra min son i någon sorts The Road-dystopi. Tog mig gradvis tillbaka till någon sorts, liksom, okej, det kommer inte att gå så fort, men det är fortfarande väldigt allvarligt och vi behöver... Det är nu det behöver hända. Men det har du fått öva på i många spel då? Postapokalyps, ja. Ja, och det... Det är ju en av de grejerna som jag tror spel på sätt och vis gör bra. Att ge oss visioner av att det kan faktiskt gå åt helvete liksom. Sen så hade jag ju gillat om flera av dem var kopplade till just klimathotet. Sen så tror jag alltså i någon mån... man pratar inte längre om att stoppa klimatförändringarna, för det är ju för sent, det skulle vi gjort för 20 år sedan. Nu pratar vi om att begränsa de värsta konsekvenserna av det. Vi kommer ju att få se konsekvenser. Vi har en grads uppvärmning ungefär nu. Det finns ingen som tror att vi kommer att stoppa det här innan 1,5. Det är egentligen osannolikt att vi kommer att stoppa det innan 2 graders uppvärmning. Det kommer ju bli mycket värre än vad det är nu. Och i viss mån, vissa av oss kommer behöva öva på postapokalyps. För vissa av oss kommer att ha nytta av det vi lär oss om odling i Minecraft. Liksom. Kanske inte nödvändigtvis i Nordeuropa i första hand. För det här är ju någonting som framförallt slår mot varmare länder. Liksom. Och mer utsatta ekonomier, kanske framförallt Mozambik, som har fått två vad är det på svenska, hurricanes på sig på 5 veckor nu. Det är total bisär liksom. Men ja, men precis, men du var inne på det här med, du funderade över detta på hela, under hela hösten och började med att läsa på och sen... ja precis, och vad är det jag ska göra egentligen? Jag bestämde mig ganska tidigt för att det räcker inte att bara vara aktivist, för mig i alla fall. Det var inte rätt påverkansväg för mig. Jag har varit ganska engagerad i skolstrejken till exempel här i Göteborg. Greta Thunbergs rörelse. I just Göteborg så handlade det mer om en stödmanifestation för skolstrejken än en strejk i sig. Det har blivit mer och mer att ungdomar faktiskt går ut på gatorna i och för sig. Men det som jag har varit med och arrangerat handlar mer om vad de vuxna gör. Och varit lite insyltad i Extinction Rebellion och sånt här, som är en sån här civil olydnadsgrupp för klimatet. Som har jättestora framgångar på påsklovet i Storbritannien. Storbritannien utropade klimatnödläge igår, parlamentet. Första nationen i världen. Vad innebär det? Jag har missat detta. Det är ren retorik. Det innebär ingenting konkret. Men förhoppningsvis så leder det till någonting konkret. Men jag tror att det är ett jätteviktigt första steg att regeringar går ut och säger att hörni, nu är det allvar. Liksom. Det är så oerhört mycket som händer i den rörelsen. Dels under hösten när jag liksom var med och jobbade i den. Men ännu mer nu under våren. Alltså skolstrejken har ju exploderat. Och grupper som Extinction Rebellion kan komma in och sätta ännu lite mer press på samhället. Liksom. Jag tror att 2019 är året som vi verkligen vaknar upp. Men för att komma tillbaka till spel då, som jag ju gör, för att jag är spelutvecklare, jag kommer inte ifrån det. Och det funkar, alltså det är ju inte hållbart att gå ifrån sig själv för mycket heller. Alltså, jag hade någon sorts vision om att amen, jag vet att min själ vill utveckla spel, men jag borde rädda världen. Och man gör ju inte ett bra jobb om man inte är sig själv heller liksom. Så jag har brottats lite med det där och blivit mer och mer intresserad av då, hur gör vi spel som bidrar till en hållbar kultur. Jag insåg lite grann också att jag har ju redan gjort det. Alltså mitt första spel då, Residio, handlade om den första stora miljökatastrofen, eller den första stora antropogena miljökatastrofen, man-made. Både They Breathe och Fe är ju rena naturdokumentärer liksom, som handlar om ekosystem och hur de kan förändras och sådär. Men så såg du inte på det när du gjorde dem då? Inte på samma sätt i alla fall. Jag tror att de mer är liksom ett uttryck för hur jag tänker och vem jag är. Liksom. Men jag insåg att
jag tror det finns ganska många typer av spel som vi skulle kunna göra som trycker på den här utvecklingen åt rätt håll. Som får oss att tänka mer på miljöfrågor och på hur vi som människor hänger ihop med miljön. Och sånt. Och jag tror att det finns många spelutvecklare som också har det där i sin själ. Eller som liksom, ja, men särskilt nu, som är oroliga för klimatförändringarna. Det är väl den modeproblemet just nu, eller det som verkligen är på tapeten. Och då kom jag på att jag vill nog ändå göra en satsning på att försöka ge spelbranschen verktyg för att få ut de här sakerna som vi går och tänker på. Så då skrev jag den här artikeln för Level som handlar om just vilka typer av spel skulle man kunna göra för att föra ut budskap som hjälper den här kampen. I den artikeln så skriver du bland annat om att vilka spel som redan finns i den här genren. Vad finns det för spel? Alltså det finns ju väldigt mycket miljöspel inom liksom serious games. Om man tänker icke-kommersiella spel som är utvecklade för lärande och för museiinstallationer och mer liksom akademiskt utvecklade spel. Det finns ju väldigt mycket liksom simulationer av energisystem till exempel. Hur ett strategispel där du ska alstra nog med ström för att försörja det här samhället. Det är ironiskt nog ganska många oljeföretag som har gått in och stött sådana spel. För att de vill visa på att det inte är så jävla enkelt alla gånger. Du kan inte bara bygga vindkraftverk och allting, för det har också sina svagheter, ser de till att bygga in i spelmekaniken. Men mitt problem med hela den approachen är ju att det är ingen som spelar det här. Eller det är det väl. Det finns väl folk som tvingas spela det i skolor och så vidare. Men det är verkligen begränsat på. Jag tror att från ett liksom aktivisthåll så finns det den här lite naiva bilden av att vi måste göra miljöspel för att ungdomar gillar ju spel. Och vi måste tala till dem på deras språk. Och det är ju sant, men ungdomar gillar ju inte de här miljöspelen. De gillar ju Fortnite. Så hur får vi Fortnite att uttrycka rätt saker? Kanske inte just Fortnite. Jag tror Minecraft är en bättre kandidat. Som redan är ganska ingrott i liksom ett ekologiskt tänk där allting hänger ihop med allt på något vis. Eller allting har konsekvenser. Har du stött på några bra exempel innan den här genren då? Jo, men jag tycker det finns intressanta spel. Min favorit är Oiligarchy av Paolo Pedercini, Molle Industria, mer känd som. Han är en satirisk spelutvecklare, han gör bara gratis spel egentligen. Men Oiligarchy, där spelar du som oljebranschen, eller ett oljeföretag eller ja, någon sorts kollektivt oljebransch. Och ska tjäna pengar. Och du gör det genom att korrumpera USAs regering och det är väldigt roligt skrivet. Var fjärde år, eller var femte år tror jag, av någon anledning, så är det val. Och då porträtteras det här genom ett rent fysiskt race mellan en elefant och en tjur eller vilka det nu är som representerar partierna där. Republikanerna och demokraterna. Ja, precis. Ja. Fast de är typ Gundams. Jätterobotar som rejsar med varandra. Och så ska man mata dem med pengar för att en av dem ska vinna. För att man då ska få influens över den som till slut vinner. Just det. Och då får man göra massa covert ops som att avsätta regimen i Afghanistan eller Iran, tror jag det är. Irak. Och Irak handlar om olja. Den funkar nästan som en dokumentär över allt skit som oljebranschen liksom har hållit på med under de senaste 40 åren. Samtidigt som det med procedurell retorik visar varför oljebranschen är dömd att förlora. Dels för att oljan kommer inte att sluta naturligtvis, men även innan det att deras konsekvenser på miljön till slut blir så stora att de tvingas liksom regleras sönder. Och att det finns en oljebubbla där som till slut spricker på något vis, nästan hur man än spelar. Men är det roligt då? Ja!
Det är nästan det enda, eller jag vet inte om jag är partisk här, det kanske bara jag som tycker det är roligt. Men jag har spelat ganska många sådana här i min research-bubbla här nu, så jag har spelat ganska många olika typer av miljöspel och det här är det enda som jag har känt. Alltså det är mycket humor som gör det roligt. Det är väldigt roligt skrivet med alla event som dyker upp och sånt där. Men det har någonting som de flesta sådana här ganska komplexa miljösimulationer saknar. Och det är att det är ganska pick up and play. Om man tittar på Paolo Pedicinis tidigare spel som är ganska likt The McDonald's Game. Som handlar om att man är McDonald's och måste göra massa fruktansvärda saker mot miljön och mot djur och sådär för att gå runt. Så är det ett spel där du första gången du spelar kommer du dö inom en halv minut för att du har inte lärt dig alla systemen. Liksom. Men det visar sig att det är ganska lätt att vara oljebranschen. Och det är väldigt svårt att dö. Liksom. Så att det blir ganska så här inbjudande att bara gå in och borra lite olja. Och you learn as you go along och det spelar inte så stor roll exakt hur duktig du är för att du kommer i alla fall vara tillräckligt duktig för att förstöra världen. Liksom. På det sättet så är det kanske ganska mer linjärt än många av de här mer komplexa simulationerna, men det känns inte så. Jag tror jag har hittat en balans där som fler borde ta efter. Du skriver också i din artikel där om alltså spel i allmänhet och just att spelmekaniken oftast inte är i linje med hållbarhet. Nej. Eller ett hållbarhetstänk. Hur tänker du? Hållbarhet är ju tråkigt. Hållbarhet står ju still. Ja, men så blir det ju lätt. Tydligaste exemplen är väl nästan versus strategispelen, alltså StarCraft och gänget. Att det bara liksom gå ut och ta det du behöver från naturen och det finns liksom inte en... Naturen är odödlig i spel. I de flesta typer av spel så är naturen antingen bara en bakgrund eller någonting som inte liksom påverkas av din framfart. Om du äter upp alla svamparna i svampriket för att bli stor så innebär det inte att någon annan går miste om de där svamparna liksom. Eller det, och så behöver det ju vara i Super Mario naturligtvis. Men det bildas ett mönster där vi som spelare nästan alltid bara tar det vi vill ha från omvärlden utan en tanke på vad det har för konsekvenser för världen och för de andra som ska leva i det. Liksom. Och det är precis det vi ser i att människan gör den här extraktivistiska ekonomin som man säger, att vi bara tar. Jag tror på något sätt att spel har ju vuxit fram i en tid som saknar ekologiskt tänk. Alltså spelbranschen och de första spelen dök upp liksom på 70-talet under Reagan och Thatcher när nyliberalismen liksom satte sina klor i världen. Och allting handlar om tillväxt och bli större och bli bättre. Och att det är aspekten att det, när du blir större och bättre så kanske någon annan blir svagare och sämre. Den analysen finns liksom inte där. Och det för mig är nästan Pac-Man den liksom original gangster av allt det där. Vi har ett spel som handlar om att äta upp allting. Konsumtionens liksom skyddshelgon. Och det är ju någonting som går vidare i alla spel, att vi ska 100% där, vi ska ta allt. Och så kan vi inte riktigt liksom tänka om vi ska fortsätta fungera på den här planeten. Så jag är jätteintresserad av de spelen som vågar bryta det där. Och som vågar säga att ja, men du kanske inte alltid ska ta allt. Det kanske finns ett värde i att låta det vara kvar. Vet du om det finns några strategispel med någon typ av återvinningsmekanism eller sådär? Återvinning som är... Ja, men jag menar att om du tar resurser så kan du på något sätt... säg att du hugger ner skog kan ju vara ett typiskt element. Mm. Att du kanske också måste odla skog för att du längre fram ska kunna ha en skog som du kan skövla så att du kan fortsätta. Så blir det ju nästan automatiskt. Strategispelen har ju en fördel i det där att så länge du har ett spel som du förväntas spela länge. Alltså StarCraft behöver du bara överleva tills din motståndare dör. Så där gör det ju ingenting att resurserna sinar. Men om ju längre tidsperspektiven blir desto viktigare
desto mer så kommer ju hållbarhet in i det nästan automatiskt. Så men alla typer av city builders och sånt här har ju i någon mån ett hållbarhetstänk. Sen så kan det ju vara onaturligt lätt kanske att vara hållbar eller att ja, men man kan alltid lösa det där i efterhand. Liksom det tänker. Men jag, det som jag skulle vilja se mer av är nog egentligen att man försöker hitta hållbarhetstänk även i kortare spel. Och det är där jag tycker att roguelikes kan vara en väg framåt. För där har du ofta ganska korta spelsessioner, men det spelar fortfarande roll vad du gör på första banan. Men Spelunky till exempel, att grunda ordentligt i de första fyra banorna i Spelunky och samla ordentligt med pengar där, ja, nu är det också ganska extraktivistiskt i sitt sätt, men och se till att man är beredd på att gå vidare på de svårare utmaningarna. Det är en genre där det är accepterat att du får ta konsekvenserna av beslut som du tog för ganska länge sedan, för det är ju lite tabu annars i speldesign. Att man vill inte vara utlämnad till att ja, men du skulle inte ha gjort det här för en timme sen, så nu får du det dåliga slutet. Liksom. Då känner man sig väldigt frustrerad som spelare. Ja, frustrerad och maktlös. Och liksom, det är det vi... Precis, alla de där precis som miljöfrågan är nu då. Att precis som det vi gjorde för 40 år sedan. Ja, men precis. där slår du huvudet på spiken lite grann. Vi har försatt oss i en situation som spel har skyddat oss från i alla år. För att den är frustrerande. Alltså med klimatfrågan. Att vi borde ha agerat annorlunda tidigare. Och jag tror det är jättebra att vi får börja utveckla spel där vi faktiskt får hamna i den situationen. Där vi faktiskt får känna att jag borde nog ha handlat annorlunda tidigare. Och sen... Just roguelikes, eller Spelunky kanske framförallt som exempel, har ju möjlighet att göra det i en ganska trygg situation för att det är så korta spelomgångar. Och det är ganska okej att man ångrar någonting som man gjorde för en halvtimme sedan. För att det är ändå bara en halvtimme, det är i alla fall inte en 30 timmars rollspelskampanj. Liksom. Och vilka... du tänker dig att om du till exempel har tagit för mycket resurser i början så kommer det få konsekvenser senare då? Ja, och det finns ju spel som gör. Just den biten är jag inte så orolig för. Så att ja, men jag tror att det finns många olika typer av miljöspel som borde göra. Det mest uppenbara kanske är ju att man liksom börjar jobba mer med climate fiction som har blivit en genre i litteratur kanske framförallt. Men, ja, men där mer av vår science fiction helt enkelt tar hänsyn till klimatet. Jag tror det var William Gibson som skrev en tweet om det för inte så länge sedan. Han som skrev Neuromancer, cyberpunkens fader. Han skrev det att all science fiction framöver som inte tar hänsyn till vilken påverkan klimatet kommer ha på vår framtid kommer ju att ganska snart framstå som helt out of touch och liksom, men som Alien när man ser på den nu, att liksom, vad tror ni att vi skulle ha sådana datorer i framtiden? Sci-fi som inte börjar ta klimatet på allvar är inte en seriös framtidsvision längre. Och det kan man göra på många olika sätt. Alltså det behöver ju inte handla om en apokalyps heller. Utan hur det är en jätteviktig roll för kulturen och för litteraturen och för oss som berättar historier. Hur kan vi föreställa oss en framtid där vi ändå får fason på klimatet? Hur kan vi föreställa oss en hållbar framtid? Jag tror vi är väldigt mycket fast, kulturen särskilt, i liksom dystopiskildringar och apokalypsskildringar. Sen får man ju vara ansvarsfull i det där. Vi kan inte bara liksom lova att allting löser sig heller. Men det är ju fascinerande. Nu har inte jag har inte läst såna här sån science fiction särskilt mycket. Men nu har det under en lång period varit så att vi har ökat tillväxten och så vidare. Hur ser det ut om man bromsar in det egentligen? Vad händer med världen? Det är liksom jättespännande. Jag måste läsa in mig mer på, det finns en författare som heter Ursula Le Guin som sägs ha skrivit väldigt mycket fantasy åt det hållet. Att hur ser en hyfsat ekologisk framtid ut? Och hon är också en ganska central gestalt inom cli-fi då, som det kallas.
Clive. Och ekokritik. Men jag har inte kommit så långt i min utbildning att jag har hunnit sätta mig in i det än. Det har varit ganska mycket korvstoppning under det senaste halvåret. Men går det att göra ett liksom, action-späckat spel som också har ett hållbarhetstänk? Det beror ju på hur man lägger det. Jag hade ju varit jätteintresserad till exempel av vad Mass Effect har att säga om hur vi tog oss ur klimatkrisen. För uppenbarligen gjorde vi det. Eftersom vi överlevde och tog oss ut bland stjärnorna. Liksom. Och det kan ju vara på den nivån. Att det bara är en liten liksom, detalj i en lore-bit någonstans. Om hur det gick till. Liksom. Och hur klimatet är på jorden i Mass Effect nu. Liksom. Ja, just det. Att man får se det. Det behöver inte handla om det. Jag efterlyser inte på något sätt att liksom spel ska helt tas över av klimatfrågan. Jag tror bara att oavsett vad jag förordar eller inte så är vi på väg in i en kultur som är väldigt mycket mer medveten om de här frågorna. Och det gör att spelutvecklare kommer att tänka på det mer. I sin fiktion och liksom i vilka spel de väljer att göra också. Jag tror absolut att den approachen som jag har jobbat med mest i They Breathe och i Fe om att göra spel som handlar om naturen. Det är någon så här, nästan David Attenborough approach på det. Att vi försöker att hela det här bandet mellan oss och naturen genom att skapa konst som påminner oss om hur den faktiskt fungerar där ute. Och vilka liksom fantastiska ekosystem det finns. Nu handlar både They Breathe och Fe om ganska bizarra ekosystem som inte finns. Men som ändå är inspirerade av. Ja. Alltså, They Breathe handlar ju om inte så mycket om älgar, men ganska mycket om maneter. Även mycket av inspirationen från när vi började koncepta ekosystemen i Fe var ju att jag kollade på naturdokumentärer och skrev ner allt jag såg och bara, alltså nästan varje klipp är ju en intressant spelmekanik. Okej, här har du en groda som klättrar upp för ett lövverk och försöker klättra så högt som möjligt för att när som helst kan det komma ett rovdjur och då har det bara ett sätt att skydda sig och det är att falla. Och det kan du bara göra om du har tillräckligt mycket höjd. Liksom. Och det där är ju en spelmekanik, det där kan man göra ett spel av. Jag tror vi behöver ett Attenborough Game Jam snart. Det är en jättebra idé, för det är, alltså, om man kollar på någon av de här Attenborough-serierna så man förundras ju verkligen av ja, men den här vidden av djurriket. Och det är ju som du säger, det finns ju så himla många knasiga och märkliga sätt som djur har hittat sin nisch inom evolutionen. Liksom. Mm. Men sen så tror jag kanske det som jag är mest inne på just nu, tror jag, är att alltså vi som kultur är väldigt, eller särskilt nu för tiden, individualistiska. Att det finns en idé om att jag kan inte göra någonting för klimatet, till exempel. Och jag tror att den känslan tar liksom avstamp i en kultur där vi berättar bara historier om hjältar och om enskilda individer som har stor påverkan. Och det i sin tur beror nog i viss mån på hur människan fungerar eller liksom hur det mänskliga psyket, hur empati fungerar. Vi måste ha en specifik person att empatisera med. Men jag tror att spel kan krångla sig runt det där lite grann. Eller vi ser exempel på att spel kan krångla sig runt det där. Okej, du kanske inte kan empatisera med ett kollektiv. Sovjet försökte göra filmer om kollektiv. De blev inte bra. Men i spel så kan man ju vara ett kollektiv på ett annat sätt. Du kan vara en del av ett kollektiv genom online-spel. Jag tycker det här Jason Rohrers One Hour, One Life är jättefascinerande ur ett så här klimatrörelseperspektiv. Kan du berätta om det här spelet? Alldeles strax. Ja. att vi samarbetar och tillsammans liksom rör oss framåt mot någonting. Men jag tror också att även om det har sina problem så finns det ju spel där du är, även i single player, där du är ett kollektiv. Där du styr över en armé eller där du samlar en armé. Suikoden eller liksom Final Fantasy 6 kanske framförallt, där mycket av spelet handlar om att knyta till sig fler karaktärer och bli den här ostoppbara kraften gemensamt liksom.
Jag tror att spel har en förmåga som äldre medier till stor del saknar, att få oss att se styrkan i det kollektiva. För jag tror att det är det som behövs för klimatet mer än någonting nu. Det handlar inte så mycket om det koldioxidet som jag släpper ut genom att välja att flyga eller inte, även om det också är jätteviktigt. Men för att nå en förändring med den hastigheten som nu krävs, så handlar det om det vi kan göra kollektivt. Om den pressen som vi som grupp kan sätta på våra politiker till exempel. Tror du att spel kan vara ett sätt att... alltså det är just att man kan känna en väldigt hopplöshet som individ. Att jag kan ju inte göra någonting. Men om man får i en simulerad spelmiljö då se hur ett kollektiv kan nå förändring. Så tror du att man då kan inse att om jag går in i den här gruppen, eller då kan vi gemensamt... Jag tror det. Alltså, spel kan ju fungera terapeutiskt. Det har vi ju sett, även om jag inte har forskningen på rak arm. Jag minns inte vad. Jag tror det är ett krigsspel som används för att behandla posttraumatisk stress och sånt här. För att man får uppleva en liknande situation men att den slutar lyckligt. En klassisk terapiform för just posttraumatisk stress. Och det är pretraumatisk stress vi pratar om i någon mån med klimatångest. Så jag tror absolut att det kan vara en terapiform. Men jag tror det är viktigt att den är produktiv där också. För att komma tillbaka till budskap lite grann, så måste vi passa oss för såna här Deus Ex Machina situationer. Alltså när det inte är huvudpersonen som orsakar upplösningen, utan att det bara kommer någon i slutet. Det kommer en kung eller en gud och säger att du ska gifta dig med den och du ska dö. Klassisk så här gammal grekisk upplösningsmetod som redan Aristoteles var väldigt förbannad på. För att då har man inte bevisat någonting. Liksom. Då får man inte veta hur det faktiskt hade gått om inte det här orealistiska hade hänt. Och jag tror det måste vi passa oss för om vi ska göra spel om hur vi löser klimatkrisen. För vi får inte liksom hålla på och påstå att det kommer lösa sig. Eller liksom att... Det ska vara ett liksom orsak-verkan-samband där det är mänsklighetens handlingar som leder fram till att vi löser det. Det är så du menar? Och jag tror att det enda ärliga budskapet att föra fram i den genren just nu är väl att det är kollektiv handling som är lösningen. Det är i alla fall ur mitt perspektiv. Vad tror du om min kompis Axel som också är med och jobbar med den här podcasten? Han sa att han hade en spelidé som skulle vara som är i den här klassiska, du är en actionhjälte, liksom Jesus-karaktär som är klimatterrorist. Ja. Och så ska du får poäng för varje koldioxid ton utsläpp som du besparar genom att spränga... Jaha, sånt terrorist, okej. Okay. Jag tänkte åt andra hållet, att man skulle förstöra världen så mycket som, eller att man skulle släppa ut så mycket koldioxid som möjligt. Det är väl den här satirvarianten i så fall. Då, men, det var en bra idé, det ska jag göra. Men ja, man är någon sorts ekoterrorist eller vad heter det? Ja, precis. Vad säger du om den idén då? Jag tycker väl att vi har... Rent krasst så har vi väl sett att våld inte fungerar, tycker jag. Eller åtminstone att antivåld fungerar bättre. Så att jag hoppas verkligen att vi ska slippa en framtid där vi håller på och gör attentat mot exekutiva chefer i oljebranschen och sånt där. För att, om inte annat så känner jag att just Extinction Rebellion i London nu under påskhelgen har bevisat att man kommer fruktansvärt långt med icke-våld. Man väcker sympati på ett helt annat sätt. För så fort du liksom tar till gör liksom sån permanent åverkan på samhället så får du ju samhället mot dig. Men det här är ju fortfarande ett spel då? Ja, jo precis. Så det jag oroar mig för är liksom, ska man verkligen uppmuntra till sånt där? Men det är klart man får. Konsten får uppmuntra till vad de vill. Ja, jo, precis, och som sagt, det viktiga är att frågan lyfts och inte kanske vad man
kommer fram till. I det här spelet ändå så är väl tanken just att det är lite kul att du kan använda samma spelmekanik som i Metal Gear Solid exempelvis. Men att du då kan på något tydligt sätt visa typ så här, ja men du har så här mycket koldioxid har du nu besparat utsläpp då. Och så får man någon typ av spelifierad koppling till det. Vad menar du så liksom? Oj. Ja, alltså som aktivist så känner jag att det är fel väg att simulera liksom. Ja, nej men det är rimligt. Jag ska också säga, när han berättade det för mig så tyckte jag det var kul att jag tyckte det lät väldigt, så här, inte det lite väl extremt liksom. Men så sa han så här, ja mest, vadå, alla spel är, alltså spel i generellt sett, man har ju så van vid det, men det är ju oftast ganska så, ja men nu, alltså Uncharted exempelvis, en man utplånar liksom 15 arméer eller någonting. Ja, alltså jag är övertygad om att det går att göra något roligt med det konceptet. Det är nog, så som det dök upp i mitt huvud så var det ganska, no thank you. Men ja, mycket av det handlar om ton också. Som sagt, det som jag trodde du sa först, att det handlade om att orsaka så mycket koldioxidutsläpp som möjligt. Det är ju en fruktansvärd sak att uppmuntra till. Men gör man det med rätt ton på det viset, att det blir en satir över vad vi faktiskt håller på med, så kan det vara jätteproduktivt, tror jag. Vi är Spelskaparna. Det här spelet heter det One... Ja, One... Ja, nu har jag inte spelat det. One Hour, One Life. Ja. Som är ett online-spel där du lever i en timme, 60 minuter. Och går igenom ett helt liv på den timmen. Det är designat av Jason Rohrer som blev känd med Passage för 2007-2008 någon gång. Där du gick igenom ett liv på 5 minuter, tror jag. Men det här är då ett online-spel, så att du föds som ett litet barn som inte kan göra så mycket. Och du har föräldrar som är andra spelare. Eller du har en mamma i alla fall. Och som då får ta hand om dig under dina första 15 år. För du kan knappt prata och inte göra så mycket. Och sen kommer ju förr eller senare den här modern och dö då. Och så får du fortsätta att förbättra den här världen på vilket sätt du nu anser lämpligt. Antagligen kommer du få egna barn, åtminstone om du föds som kvinna. Jag har inte hunnit spela det själv, men bara det jag hör om det känns som en sån fantastisk simulation av just att vara en del av av någonting större, och att det inte handlar om vad du skapar åt dig själv, för du kommer liksom ändå inte riktigt att få smaka frukterna av ditt arbete, utan du verkar hela tiden för dina barn. En fantastiskt häftig form av liksom online samverkan som jag hoppas vi får se mer av. Men jag tror att online spel överlag, det var Jane McGonigal som sa det, den här gamification gurun, att för att överleva det 2000-talet så måste människan spela mycket mer online-spel. För att då lär vi oss att samarbeta med varandra på olika sätt och allt bara. Och alltså det ligger väl någonting i det också. Folk har ju uppenbarligen lärt sig rätt mycket workplace skills av att vara med i WoW Guilds. Liksom. verkligen team... Ja, och internationellt inte minst. Det handlar inte bara om att samarbeta med dem som är nära dig, utan det handlar om att samarbeta med dem som sitter i Tyskland men råkar finnas på samma server. Liksom. Skulle du kunna berätta om spelet The Void? Ett spel som påverkade mitt tänkande väldigt mycket var just då The Void från ryska Ice Pick Lodge. Och det gjorde det på ett sätt som jag är övertygad om inte var meningen riktigt. Eller det är liksom inte det... Jag kan inte tänka mig att spelet utvecklades med det här budskapet i åtanke. Men det är ett ganska abstrakt spel. Man är någon sorts själ i någon sorts, på någon sorts plan där man... Ja, det finns en massa färger i alla fall, och man använder dem till att ge näring åt olika delar av det här void-planet, och man möter olika karaktärer som påstår att systemet fungerar på olika sätt och motsäger varandra, och det är ett väldigt underligt spel. Jag rekommenderar alla att prova det, men jag rekommenderar inte alla att köpa det. Och
det har, visar, när man börjar lära sig systemet, så visar det sig ha en aspekt av att visst, mycket handlar om att man ska samla på sig de här färgerna och lagra dem i sin kropp. Men för att komma vidare i spelet så är det minst lika viktigt att tänka på var de här färgerna hamnar. Var man använder dem på. För att om man använder en viss färg i en viss del av världen, så suger den ner sig i den världen. Eller om man ger färg till en viss karaktär, vilket man behöver göra på många delar, så har det påverkat av storyn. Så har det påverkan på storyn. Det fick mig, fick poletten att trilla ner för mig på något vis vad gäller pengar. Att det viktiga är inte alla gånger att hur mycket pengar jag har, eller att jag ska samla på mig så mycket pengar som möjligt. Utan det är minst lika viktigt var mina pengar hamnar. Och det fick mig att börja inte se en betalning som en uppoffring så mycket. Att okej, okay, den här grejen kostar 30 kronor. Det innebär inte att 30 kronor försvinner. Det innebär att 30 kronor flyttas. Och om de då flyttas till någon som behöver dem, så är ju det bra. Så det skiftade hela mitt perspektiv lite på ekonomin. Från att utgå ifrån min egen ekonomi till att liksom tänka som systemet. Eller på något sätt tänka sig att jag är hela systemet. Så det blir, i din värld så blir någonting väldigt mycket dyrare om mottagaren av pengarna inte känns 100%. Ja, men precis, till exempel. Och det här är inte ett spel om ekonomi. Det här är ett abstrakt spel om färger och demoner och vad det nu handlar om. Jag vet fortfarande inte riktigt. Men systemet kunde fortfarande uttrycka någonting. Med flit eller av misstag, jag vet inte, som gjorde ett stort avtryck på mig. Och så där funkar det med budskap, att det är inte nödvändigtvis så att man tar till sig det som det var tänkt. Liksom. Jag tror att alltså, budskap och berättelser överlag är redskap för att leva. Är det någonting jag har hittat som är liksom förklaringen till varför vi behöver budskap i våra liv? Så är det när jag läste kognitionsvetenskap och stötte på en studie där det var två grupper som skulle lösa ett problem. Det var en cancersvulst som man skulle bekämpa med laser, men lasern skulle också bränna sönder andra organ. Så det var det som var problemet, hur löser man det? Och en av grupperna fick, innan de fick det här problemet, fick de höra en berättelse om en general som hade barrikaderat sig i något slott i bergen och han behövde besegras, och vi hade arméer som skulle göra det, men hela armén kunde inte gå över bron till det här berget, för då skulle den rasa. Men det fanns flera olika broar, så då löste man det här genom att skicka olika delar av armén över olika broar så att ingen enskild bro fick för mycket vikt på sig. Och de lyckades att besegra den här generalen. Och den gruppen som hade hört den här berättelsen hittade ju i mycket, mycket större grad lösningen på cancerproblemet. Alltså att vi använder flera svagare lasrar som kommer från flera olika håll, så att inga organ runt omkring utsätts för mycket laser. Liksom. Och det tycker jag är ett jättefint exempel på hur vi använder berättelser i våra liv. De kan vara metaforer, de kan agera metaforiskt, och man kan använda oss av den här kunskapen vi tar till oss i berättelser i helt andra domäner än där de hörde hemma från början. Liksom. Och det är på det sättet du hoppas att det kommer komma fler spel som på motsvarande sätt kan liksom beröra till exempel klimatfrågan då? Ja, alltså, så ett spel behöver ju inte handla om klimatet för att kunna säga någonting om klimatet. Det kan fortfarande agera som en metafor. Och det finns vetenskaplig forskning på att det ändå går att använda sig av det redskapet. Även om det inte är klätt i miljötermer. Så är det ju naturligtvis lättare om det är det. Eller, det är lättare att förstå att okej, det här redskapet går att använda i den här domänen, om det faktiskt kommer från den domänen också. Ja. Tror du vi kommer se fler spel av den här typen framåt då? Det är jag övertygad om.
och jag tror inte det handlar om en typ av spel heller. Jag tror att spelutvecklare kommer att ta sig an klimatkrisen och alla andra miljökriser som vi lever i på alla möjliga olika kreativa sätt, och jag har inte kommit på en bråkdel av dem. Jag ser fram emot att bli överraskad av vilka sätt vi använder kommersiella spel framöver till att väcka de här frågorna. Tack så hemskt mycket Hugo för att du kunde mötas upp idag och snacka med dig. Det var jättekul. Tack!